Vad är det? Ja, vi har goda nyheter. Vi har hittat källan. Äntligen. Den nionde och sista pusselbiten är på plats. Ge mig formlerna. Ja, då varsågod. Driver du med mig? Jag förstår ingenting. Du måste ha skett ett misstag. En katastrof är vad det är. En katastrof? Vad håller du på med där uppe? Du skulle ju preparera formlerna. Vad är det här? Koögon. Stormästare Koögon. Under stark förrottelse. Det struntar väl jag i. Jag vill ha mina former. Det måste ha skett en förväxling. Skaffa hit mina former! Nu! Försvinn! Du luktar illa! Ja, visst gör jag. Jag är så motbjudande. Det är så gott. Jag ska genast leta reda på formerna. Ja, tack, tack. Tack så mycket. Olof, jag kort ju. Kolla på det här. Titta. Vad är det här för något? Det är som datachips. Kan det här vara en häftig? Ja. Det här ser ut som en explosionomslag. Men vad ska slamsvämma de här korten till? Men vad det är för något? Marcus, brukar du bli sådär? Ja. Det var han. Vem är du? Jag är Kenny Starfighter. Vem är du själv då? Marcus, jag bor här. Och vad är du i min källare? Min buss störtade, jag kom från rymden. Jag kom inte ut härifrån. Jo visst. Planeten Miffo eller? Nej, från planeten Mylta faktiskt. Var det du som flög över taken i morse? Ja, det kanske var det, vet jag inte. Jag hade sån här klägg på rutan jag flög och så skulle jag ta bort och så vet jag inte vad, så landade eller någonting. Kom, jag ska visa dig. Vänta! Du kanske kan ta och städa upp efter dig. Ja, det kanske jag kan faktiskt. Eller kanske inte. Vad är det där för något? Fiten! Få kolla! En Herminator. Urhäftig! Få titta på den, snälla. Nej, jag får inte låna ut den faktiskt. Kom igen, nu schysst, jag får titta på den. Om ni visar mig vad min rymdbuss är. Okej, Burken, visa vägen nu. Okej. Nej, men du lovar att jag får titta på den. Kom igen, visa. Men... här, kolla. Men snälla. Fast hörni, man kan gå där också. Ja, men nu ska vi upp här. Skynda. Håll i. Nej. Här är inget hänt, det finns inget att se här. Absolut ingenting. Den lokala ordningsmakten har full kontroll på läget. Men min rymdbuss, den ska vara här. Nej. Om inte. Ja, Wooly Bully, Kenny. Nej. Här. Oj. Det måste ha varit en sån hemsk olycka. De fick köra allt till skroten, hela rubbet. De hittade inga överlevande. Ingenting. Och bussen då? På skroten. Aldrig att jag går dit. Men, är du feg eller? Nej, men skrotgubben kommer göra mos av oss. Verkligen tragiskt tänk. Inga överlevande. Jaha, den finns på skroten. Vi måste gå till norrskroten. Jag har hittat en del till. Ska jag köra bort den till de andra? Nej, men det behövs inte. Den tar jag hand om själv, ser du. Titta, där är hon ju! Så bucklig är den inte. Visst är hon vacker?
där är ingen rymdfarkost. Det ser ut som en helt vanlig buss ju. Precis. Det är ett rymdskepp ju. Kom igen nu. Vänta! Vi kan inte gå in där. Hundarna då? Det är livsfarligt. Hundarna? Men jag är ju med. Glöm inte bort det. Oj, jag känner mig genast jättelugn. Jaha, det är på det viset det ska vara. Men hörru, vet du vad? Det gör vi så här istället. Kom, ska jag visa. Måste jag göra det här? Sa du? Måste jag göra det här? Ja, vi har kommit överens om det. Vadå vi du? Och du? Kan inte någon annan göra det istället? Ja, men du vill ju så gärna. Va? Så är nu öppet. Måste jag? Lycka till. Hur var det? Helt korrekt hanterat. Skitbra, hörru. Härligt jobbat. Vad tog hon vägen? Här är han. Eller vad som är kvar av honom. Kolla klägget. Analys, tack. Analysen tar 10 timmar. 10 timmar? Tjena, då får du bipa när det är färdigt, hörru.